Hatar inte ni också när CD-spelaren säger nordisk? Liksom, vadå nordisk? Vad fan är det här då liksom? Men jag tänkte visa er hur man lagar en CD-spelare. Du tar helt enkelt en skruvmejsel så här och ett fint sandpapper och viker om änden så här. Så ser ni den laserläsaren där. Ni filar lite lätt på den där. Men ta det mycket försiktigt. Ni får inte repa den utan bara slipa bort det yttersta. Det där borde räcka. Sen är det då bara att stänga locket här. Sen är det bara att fortsätta spela gamla klassiker som Bosse Larsson. Ja, det är ju bara att lägga in den i stereon då och trycka på play. Nu har vi play. Ja, där har vi play där. Ja. Får vi trycka där då. Ja. Oh, hej. Så, ja. Ja, det funkar ju bra det.